Dort. Ett. Två. Kör. Sådana har gått i kvällens andra lopp. Här ute kommer 7 Expensive Attitude invändigt. Prova favoriten 1, Mabel's Dream, att hålla upp innerspåret. Får dock ge sig mot 3, Go All In, som tar ledningen. Markförlust för nummer 5, Patch Vib i starten. Då ska gissa ut ett spår i alla fall. Då har nummer 1, Mabel's Dream, ut. På väg ur den första svängen så leder nummer 3, Go All In, med press på utsidan ifrån 7 Expensive Attitude. Sedan ett Mabel Stream i par med invändiga 8 Exit to Heaven. Sedan följer 9 Betting Ace på innerspår. Samtidigt som 7 Expensive Attitude är på väg att överta ledningen. Vi har verkat 500 meter på 1.17,3. Längre ner sen i andra spår 6 Livy Ohio HM. Så avsluta No Legend i andra spår. Samtidigt som ett Mabel Stream söker kontakt här med ledaren. Där bakom sedan 8 Exit to Heaven i dennes rygg. Vi ska strax komma upp till 1000 meter. Ledning för 7 Expensive Attitude. Får då ett Maple's Dream här på utsidan. Kommer upp till 1000 meters passeringen. Galopp har vi haft för nummer 2 Salvatore Mundi. 1000 meter på 1.17,1. Andra par, det bildar 3 Go All In, 8 Exit to Heaven. Sedan är det nummer 9 Betting Ace i par med utvändiga 6 Livy Ohio. Disqualificerad nummer 2, Salvatore Mundi, Stefan Persson. Avslutar i andra spår, det gör 4 No Legend som följer som fjärde i andra. Kommer nu med attacken här via tredje för Konrad Luga och lucka fortsatt till 5 Patch Vib. Ut på den sista bortre, galopp för 6 Livy Ohio HM. Sida vid sida, 7 Expensive Attitude under uppvaktning av ett Mabel Stream. Där bakom finns 8 Exit to Heaven. Sedan följer 4 No Legend som finns som trea i andra spår just nu. 1500 meter, 16,9. Nu kommer nummer 4 No Legend med ett förnyat angrepp här via tredje. Men det går väldigt fort fram just nu i täten för 7 Expensive Attitude. Som är rejält uppvaktad av nummer 1 Maple Stream på utsidan. När nummer 4 No Legend provar i tredje och kommer närmare. Kommer här inne på upploppet ett Maple Stream. Här kommer nummer 4 No Legend upp på utsidan och närmar sig. Ett Maple Stream sträcker dock på sig här i andra spår. 4 No Legend försöker den sista gången och kommer lite närmare den sista biten in mot mål. Hårdnade till sista biten och det blir hårt. På väg in i vinnarcirkeln är han en minst sagt het kusk och tränare. Han heter Conor Lugar. No Letchum. Grattis Conny. Tack ska du ha. Du gör akta på kanten här så att du inte... Jag trodde faktiskt att du inte hann dit. Ja, du fel. Vad trodde du? Det var väldigt hårt men kändes så jag nådde dit. Alltså, min häst har relativt lång käk och lång vang. Och julen var rätt så jämna så... Det fanns en bra chans att... Ni brukar ju prata efter mål. Vad sa Jocke? Ja, han grattade direkt. Vad sa du? Han grattade direkt. Starten till början med, du tog det lugnt. Ja, jag var tvungen. Alltså, han trivs inte med spår 4. Och sen är han så väldigt storsäker så jag vill inte vända i sista momentet. Då ville jag vända lite tidigare än vanligt. Men sen, jag vände honom på en gång. Så det är lite känslan med unghästen. Men sen fick jag honom trav iväg. Så det var huvudsaken. Och... Ja, sen satt vi där bak och det var rätt struligt som det brukar vara kanske i unghästloppet. Men sen kändes han bra över hela loppet och strider bra ner så jag är jättenöjd med honom. Du pratade tidigt om No Letchum, men det är så att det finns fortfarande en hel del att slipa på och jobba med. Jo, alltså, jag tror när den häst kommer ut i Bilstad till exempel då ser det helt annorlunda ut för att det kommer sin... stor klyf får en helt annan effekt i startmomentet. Jag tappar i då minst en sekund från start. Så då är man på 14 tid för en treåring mitt i somras så det är inte så dåligt. Så sen finns många mer växel kvar men samtidigt tror jag också att han kommer utvecklas mer och mer i om året för att han är inte helt färdig men han utvecklar sig successivt. Är det startbil nästa gång då? Jag har inte pluggat propparna.
det var det loppet som gäller det, och vi får se. Innan du släpper dig, Conny, nästa lopp, V5-1, Def Staffordil, ny regi just där. Har du värmt? Nej, han var bra, väldigt nöjd. Hon vände lugnt och hon såg väldigt fin ut och så avslappnat. Spännande, för att hon har jobbat bra och vi var jättenöjd med henne, så det blir nu spännande att se hur hon tävlar. Grattis! Tack ska du ha.